Jóns Kassadarensen, hjertelig velkommen til KOI. Takk for det. Hvordan kjenslene at jeg har skrivet om til deg? Jeg får oss lenge satt med KOI. Kjenslene øye gøy. Etter kom øye knapt litt, så... Men kjenslene øye gøy. Jeg skriver om til vi barndomslige, og vi ja, tror jeg 2,5 år frem til størst. Ja, du så spalt det KOI så igjen. Bästa linjen sedan 2015, så det är inte ovanligt för dig att du ska ha satt med mig helt svårt. Det syns särskilt att du är i Danmark och jag talar. Hur ser det att jag är i nyrre? Det är en gott i nyrre, och det är absolut inte något som är ganska enkelt. Jag är rörligt lärare för att ta upp det i övrigt, som 100% var rött, ta torskpunkt i vär. Och tog jag rörligt och gott fel det kom till, och ja, jag slapp oss ner röjna med nyrre, det var rörligt skräck. Ja, och så är det... Till för att norra söndagen, så spännande tur för framman går. Ja, öliga spännande. Vi fick ju ett förhållsvis troligt lotakast, men det är en uppgave som vi alla sitter fram till och som vi dösnö. Så vi dösnö har hukt efter öliga när och i till minst detaljerna röst. Jag får se, Jonas. Tack för pratet och ännu för hjärtat välkomna till KOI. Tack för det.